Säkert? Ja, jag bryr mig inte om den där filmen inte. Har du druckit upp oj? Nej, jag har relaxat lite i tvättrummet bara. Har du något som behöver tvättas? Någonting har du där. Ja, men den där garderoben som skulle städas, har du ingenting där? Jag kan städa din garderob, så kanske jag hittar någonting som behöver tvättas. Och jag kan fortsätta spela. Ja, visst. Kan du komma hit och tvätta lite oftare? Jo, då jag kan komma igen.